efter att ha rest jorden runt insåg jag att det var på Gotland jag var hemma och det var här möjligheterna för mig fanns. Sen finns det ju något på Gotland som inte finns någon annanstans. Här bryr sig ingen om vad jag gör utan de bryr sig vem jag är.